Ser ni? Nu är minsann bilen grundlackad. Det är ju helt fantastiskt. Helt fantastisk känsla ska jag väl säga. För så märkvärdigt är det ju inte. Men för mig är det rätt märkvärdig känsla det här. Och inte minst att, måste säga att jag tycker faktiskt taket blev riktigt jävla bra. Så här får det vara första omgången. Nu ska det sprutspacklas och slipas och ha sig. Men fan det är ju riktigt bra faktiskt. Jag tycker jag har fått till spacklingen rätt bra också. Det är lite smått här och var och så, men det känns det känns riktigt bra. Så nu ska det få härda och sen så ska det på sprutspacklan imorgon tänkte jag. Och sen så kan jag börja och slipa och greja och ha mig. Ja, det känns skönt att kanske ha något botten så att säga. Givetvis fick jag inte stopp i sprutan, jag fick stopp i lufttillförseln. Tänkte, fasen det kommer ingenting, har du redan härdat inne i sprutan? Och skruvade isär munstycket flera gånger och då tog ut nålen och ja, då gick det ju hur bra som helst ju. Och jag kunde inte fatta vad det var. Ända till sista gången jag tog ut nålen så hörde jag så riktigt sög till. Ja, men den där lilla toppen. Och mycket riktigt, jo då, det var stopp i den. Ja, det här var riktigt skoj. Nu så kan jag faktiskt hålla fredag med gott samvete. Jag tror frugan är rätt intresserad av att vi ska hålla lite kväll nu. Jag kan ni tänka va? Igår så fick jag på första lagret grundfärg. Och jag måste säga att det var ju helt fantastiskt att det äntligen hände. Nu har jag i morse varit uppe rätt så tidigt. Och jag har spacklat lite grann. Kläddat på lite där det var lite små bucklor som man helt plötsligt såg. Nu när det kom lite färg på. Och jag har fixat lite med dem. Och nu ska jag slipa lite grann. Ta ner det i spacklet. Jag tycker faktiskt det är rätt svårt att spackla. Det är något jävla kladdigt skit. Faktiskt. Som härdar kvickt som fan. Hinner knappt tänka till bara. Men jag försöker så gott jag kan. Det jag är mest nöjd med det är faktiskt taket. Så jävla glad för att det här blev så runt och att jag fick gjort vid det. Sen så ska jag faktiskt igång och sprutspackla. Och sen kan jag börja finslipa. Sen är det ju då frågan det här med lackeringen. Men det går jag och grunnar lite på hur jag ska göra det. Om jag ska köpa något gammalt partytält och sätta upp eller jag ska ta den till lackboxen där jag brukar hålla till eller hur jag ska göra. Faktiskt inte bestämt mig riktigt. Nu börjar det ju bli så pass bra så att man känner att nu får det liksom inte misslyckas. Men vi får se. Igår hände det rätt mycket men jag var faktiskt väldigt dålig på att filma för att jag var så fokuserad på att komma vidare. Så faktum är att jag får berätta om det. Jag spacklade flera omgångar och slipade och så varmt ute, torkade bra. Spacklade igen, försökte se. Ni kommer kanske ihåg, jag hade rätt mycket bucklar på skärmen. La rätt mycket tid på det.
Tyckte också här uppe på taket att här vid detta partiet hade jag en svacka som jag inte riktigt hade fått ut. Så det la jag lite kärlek på. Jag har jobbat här bak med bucklan här. Här är fortfarande lite kvar. Så jag hade faktiskt lite ojämnheter här. Här är en kraftig påkörning. Jag noterar här nu när jag tittar att här är lite fortfarande lite, ja, vad ska man säga, epidemi kvar av den påkörningen. Men det får vara så här. Jag tror inte att jag kommer att försöka rikta upp det. Men det är väl en del av att bilen har varit med lite. Jag hade jag lite sån här pinholes i den gamla lacken som jag fyllt ut. Jag hade lite repor på taket från spacklen. Jag har alltid en tendens till att det börjar bli lite dragging. Ja, så drar man det sista draget som man kanske skulle skitit i, så får man sån här rispor eller vad man ska säga i spacklen som man inte tycker om. De fixar jag till. Och här var mycket bucklor som jag försökt att spackla. Små. En riktig plåtslagare hade säkert knackat ut dem också, men jag är ju ingen riktig plåtslagare. Så jag har tagit det grova och så tagit med finspackel och hållit på. Så att nu ska jag faktiskt rulla ut rackaren och jag börjar nu med 240 papper och ska få upp en sån här, vad ska jag säga, kom hem igår kväll vid 12-tiden. Vi har varit på fest och var ute och testade lite grann. Ska få en sån fin snäll yta, 240 på hela bilen. Och sen ska jag börja jobba med mitt kolpulver. Och sen så går jag uppåt och ska väl sluta på någonstans runt 500 tror jag väl. Och sen är det ju dags för lack. Och det var Christer här igår och vi resonerade. Han håller också på med en sån här. Och han har delat upp det lite grann för att göra det lite lättare för sig. Han har ju sina skärmar av. Men han har liksom tagit taket för sig och sidorna för sig. Och här är ju lite naturliga skarvar till exempel här. Så, och jag tror det är en bra... Så ska jag göra i alla fall, har jag bestämt mig för. Jag ska maskera här. Och sen ska jag köra skärmen för sig. Som icke erfaren billackerare, jag kan ju inte ett skit om det här egentligen, så tror jag att jag behöver ta detta, börja med en skärm. Hur blev den? Blev den bra? Vad hade jag för problem? Sen gå över på andra sidan, ta den andra skärmen. Okej, blev kanske lite bättre. Sen så börjar kanske med bagageluckan och sen tar jag skärmarna. En och sen en. Och sen så har jag då sidan här. Jag kan maskera av taket, lägga en skarv här precis innanför där det inte kommer att synas. Hela vägen fram här. Jag har den lilla skarven där. Jag går fram och så kör jag taket. Och så har jag en liten skarv här. Och där är ju redan en skarv. Och så kör jag taket för sig. Och sen har jag då sidan som jag kör för sig. Och nu har jag ju sidan, den är en bakskärm. Det är hela stycket här. Och det är stycket här. Så det blir ett rätt stort sjok. Så det tänkte jag att det ska jag ta till sist när jag har fått upp svungen i det. Det är planen i alla fall. Så får vi väl se hur det här, var jag ska stå och hur jag ska göra. Och jag har inte riktigt bestämt mig. Jag har ju lite tanke på ett partytält. Ja, det ger sig. Men jag behöver inte bekymra mig över det just nu. För nu är det slipning som gäller. Så nu vet ni var jag står. Ja, då har jag fått grundfärg även på utsidan på den här rackaren. Jag har målat insidan tidigare men
och slipat och gjort utsidan färdig. Ja, nu får den också härda och ha sig några dagar. Och sen så ska den få lite sprutspackel och den ska ha lite grund. Man ser ju så mycket lättare när det blir lite blankt. Jag såg här, jag vet inte om det går att se, men där har jag ett litet hack som jag inte har sett. Som jag ska spackla i. Och ja, det var väl egentligen bara det. Så det är inte så mycket. Men det var grundlacken det. Och jag har börjat slipa här på bilen. Jag har kommit tagit liksom halva taket här. Det känns ju väldigt, alltså det blir, det här kommer att bli bra när det blir färdigt. Om jag bara lyckas lägga på en snygg lack också. Men jag tänker att tar det bara steg för steg och små ytor. Jag menar den hade jag haft en riktigt bra spruta och så hade jag nog fått det här ännu bättre. Den är lite stor kanske i munstycket och förmår inte riktigt slå sönder lacken så till en sån fin dimma. Det blir lite apelsinskal. Men nu är det bara grundlack. Det gäller att träna. Jag behöver inte göra om misstaget från igår. Men fredags. Utan jag tänkte ni kan ju få hänga med lite här efterhand. Jag har nu slipat ner hela bilen med 240 papper. Och det känns ju riktigt bra. Men det är lite svårt att bedöma vad är sliprepor där jag har kommit ner och fått en helt slät yta och vad är sliprepor. Så då har jag använt det här kolen, indikatorkolen eller vad det nu är för material som jag använde på insidan av huven. Så nu ska jag sätta på gå upp till 320 från 240 och har preppat lite här med min lilla sån. Det är bara runda ytor i stort sett alltihopa så det är ju rätt svårt. Men så tanken är nu att jag ska köra lite med den här och så ska vi se hur det ser ut. Och om när jag är färdig och har slipat av ytan hur mycket eventuella repor som är kvar. Och sen så tar jag nästa steg och då är det 400 och sen är det 500. Där tänkte jag stanna. Jag tänker att 500 är bra nog för en lack. Och det kan hända jag måste sprutspackla en omgång till. Här kan ju vara såna här lite grövre som är svåra att få ner. Men det kommer jag se nu när jag har gjort det här. Så det ska bli lite spännande. Faktiskt. Men jag måste säga att rent allmänt så är jag faktiskt väldigt nöjd. Det känns mycket mer greppbart när man har kommit en bit på vägen. Och man känner att man har lite kontroll på läget. Och framförallt att det är någonting man bygger upp. Och inte bara tar sig längre och längre bakåt. Så ja. Här är några ställen där jag behöver lägga en liten spackelkladd till. Och det får man väl bara ta. Nu gäller det ju inte slarva till det och tänka att det är bra nog. Utan nu gäller det att göra det, gå hela vägen. Tänker jag. Sen är frågan här. Är den skärmen rak nog? Eller om man spacklar ännu mer? Alltså, jag vet inte. Någonstans får man ju ändå sätta gränsen. Men utan att få den saken skull slarva.
Ja, det är lite sånt som man får gå och suga lite på. Jag tror det ger sig. Nu ska jag göra taket färdigt och så ska ni få se sen färdig hur det blev. Alltså jag måste säga att det här kolet är ju fantastiskt. Jag har nu slipat här med 320 och det syns så jävla tydligt att var det är någonting kvar. Här har jag ju till exempel, här är en liten reva här. Och det är möjligt att den får ha lite sprutspackel på så att jag inte får ner den. Men annars så blir det ju, ser riktigt bra ut. Så jag kommer att köra 400. Men nu ska jag först ta andra sidan och sen tar jag 400 och så får vi se. Men det här blir bra. Det blir riktigt bra. Det känns så gott när man blir sådär. Fasen, det här blir fint. Och man kan ju faktiskt också när man har lackat så kan man ju faktiskt, om man inte får det riktigt perfekt, kan man alltid slipa och polera. Så det ska nog ordna sig. Jag tänkte jag skulle visa det här lite hur det ser ut när det här svarta är kvar. Så det här är då alltså slipat med 240 hit. Och sen har jag nu slipat med 320 här sidan om. Och man ser ju hur grovt 240 är jämfört med 320. Så det är bara att får man gnugga på här tills man är nere i enfärgat och inte har något mer av det här svarta eller kan se reporna. Det är väldigt effektivt. Och det är mycket mer slipande än vad man kanske tror för att uppnå det här. Men det blir fantastiskt. För man vet ju precis varenda liten eventuell repa finns. Det är väldigt effektivt. Då har jag behandlat den igen och det är dags att jag precis satt på ett 400. Och man tänker att men det var så slätt så här kan ju inte finnas någon repa överhuvudtaget från 320. Men titta här hur det ser ut. Så nu får vi på här lite med 400. Och det känns verkligen, det känns som ett 2000 papper. Titta. Nu ringer det. Okej då, vi får väl försöka summera dagen lite. Söndag, frugan är med sin moder och är på 93-årskalas. Jag har slipat och haft mig här så att nu är taket faktiskt slipat till 600 och nu är det redo för lack. Det ska såklart tvättas upp och sådär, men det blir inte bättre än så denna gången. Så det får vara nog. Det blänker nästan lika mycket som innan. Så blankt är det. Så det ska väl vara tusan om inte jag ska få det fint. Och sen har jag faktiskt slipat här på denna sidan. Jag har kört 240, jag har kört 320 och nu så är jag ska börja på 400. Men jag känner att någonstans så får jag göra någonting annat också. Ska till exempel gå in och tvätta och skura duschen och badrummet. Det måste också skötas. Så det var väl allt för den här helgen kan man säga. Det har hänt, tycker det har hänt mycket. Och det har varit
fantastiskt att kunna stå ute och rulla ut och måla och in igen och stå ute och slipa i solen och ja, njuta både ute men ändå med sin hobby. Så det har varit bra. Sen kan jag väl ärligen säga att det här med att lacka en och slipa en och göra vid en hel bil så här, det är många timmar. Tycker jag har hållit på oavbrutet här fredag, lördag, söndag. Men man kommer ändå lite framåt tycker jag. Så att ja, det är väl ingenting att gnälla över. Det är väl mest att man vill liksom komma vidare. Men det gör man. Så tack för att ni tittar och peace out.